Nu är jag på en bostadsrättsförenings adress här. De har skrivit ett jouravtal med oss. Och då jobbar vi som så att när de vill ha hjälp av oss på jouren, då åker vi hit, går igenom fastigheten och vi kvitterar ut nycklarna till fastigheten. Så att när någonting händer, oavsett tid på dygnet, så vet vi exakt vart vattenavstängningarna sitter, hur undercentralen ser ut och hur elcentralen ser ut och vart grejerna sitter. Så killarna som kommer ut på jouren, de kan blixtsnabbt gå in och göra rätt åtgärder. Nu ska vi gå in och gå igenom fastigheten och se om vi ser några kritiska punkter redan nu. Det brukar man kunna hitta i såna gamla kåkar. Nu går vi ner i källaren då för att kolla vart undercentralen sitter och vart vi hittar avstängningen till vattnet. Och här kan man ju se direkt, här har vi ju avloppsrör som är på väg att sticka. Jag skulle ju vilja att man byter sånt här direkt. Rätt vad det är så spricker det här, så forsar allt avloppsvatten ut på golvet här istället. Det här är typiskt i gamla gjutjärnsrör. Om man tittar här, så här igensatta kan de bli. Och rost här. Det här ska ju vara helt öppet. Men här inne finns det också ventiler. Alltså, ibland får man inte tillträde till alla utrymmena. Det här är jättevanligt. I såna här källarförråd så går det alltid massa rör kors och tvärs överallt. Och det kan ju hända saker precis var som helst. Alltså det första som jag tittar efter jämt i de här fastighetsgenomgångarna, det var, var har vi inkommande vattnet någonstans? Fungerar ventilerna? Går det att stänga av de inkommande vattenventilerna så att man kan fimpa vattnet i hela fastigheten? Det är det som skapar de största skadorna. Kan man titta här. Det ser ut att läcka lite här, va? Det runner någonting. Det rostar. Det är så enkelt att förebygga det här. Lite regelbundna kontroller, det är jätteenkelt. Här har vi ju huvudvattnet då, det inkommande vattnet utifrån gatan. Ett sånt här viktigt utrymme med en vattenmätare, här bör det väl vara ljus åtminstone. De här är ju jätteviktiga att veta vart de sitter i fastigheten och fungerar de överhuvudtaget. Ja, det sitter en gammal porslinsarmatur i taket här, men det finns ju ingen glödlampa i den. Bara en sån sak, att man inte ens försöker ha liksom något ljus i de här utrymmena. Den då. Och det här då, då hänger det liksom kablar löst. Ska vi se om det är ström på där också. Ja, som tur är så verkar det vara spänningslöst då. Men så här får det liksom inte vara. Det är inte okej. Okay. Här var någon som gav upp. Oj. Det är någon som har tänkt koppla in någonting. Det här är nya grejer, men någonting händer och så bara släpper man det så där. Det här är obehagligt va, när det hänger kablar, oisolerade. Det finns inte ens doslock liksom på kopplingsdoserna. Det är så enkelt. Varför tar man bort det? Jag fattar inte det. Det här är också konstigt liksom, hur man bara låter det vara. Det är ju ändå bostadsrättsföreningen som är ansvariga för elanläggningen. Det här är ett typexempel på hur jäkla bra det är när man åker ut och gör den här fastighetsgenomgången. Den där vattenmätaren hade vi troligtvis inte hittat på en gång på natten när man kommer, när vattnet sprutar, folk är stressade i ett skrymsle, inget ljus, ingen uppmärkning, man kunde inte ens gissa att den skulle sitta där inne. Det är jättefint i entrén, man kommer in, det är fint målat, fina lampor och lykter. Det är fint och fräscht här, skulle vara fint och fräscht nere i undercentraler och centraler överallt. Och varför det här inte är ljuset, det är jättekonstigt. Ja, här igen då, så har vi återigen, det finns ingen doslock. Och det är ström på den här. Ja, det är nästan världsrekord här. Det är inte en kåpa, inte ett doslock någonstans. Det är alla doser utan doser. Och vad är det här då? Återigen, kablar som inte är inkopplade och inte bortkopplade. Nu har jag gått igenom fastigheten. Jag ser ju direkt en del små saker som man kan med förebyggande underhåll spara massor med pengar. Det är vissa saker som måste göras inom loppet av 1 till 2 månader. Och det här handlar bara om att de ska slippa bli utsatta för saker och ting på jouren. Det är jätteenkelt. Jag har varit här i en halvtimme och tittat. Jag hittar massor med små saker. Jag mejlar det till styrelsen. Sen får de ta ett beslut om hur de vill göra. Men de kommer tjäna pengar och de kommer kunna känna sig mycket tryggare om de fixar det direkt. Ganska enkelt.